Hej! Jag sitter här med Lars Agrén och Bettina Krashefi från Kommissionen för skattenytta. Och Lars Agrén, du är senioranalytiker på Kommissionen och har en bakgrund som chefekonom på bland annat Unionen, Byggföretagen och Företagarna. Du har nu författat rapporten Institutioner, skattenytta och välstånd. Där belyser du att Sverige tappar i välståndsligan. Vad innebär det? Ja, att vi tappade välståndsligan innebär egentligen att om man tittar på BNP, alltså de samlade resurserna i Sverige, så har Sverige utvecklats dåligt. Alltså vi var världens fjärde rikaste land 1970, nu ligger vi på 11:e plats. Så vad innebär då det? Ja, det innebär ju dels att gemene man har liksom fått det sämre jämfört med andra länder, men också då att vi har färre gemensamma resurser att använda på välstånd eller på utbildning eller sådana saker. Alltså det kostar i termer av, har man dålig tillväxt, har man dålig konkurrenskraft, så kostar det i termer både för hushållen och för offentliga sektorn. Alltså mindre skatteintäkter helt enkelt. Ja, och inte nog med att vi tappar listan, så blir avståndet i toppen ännu större. Vi tappar i listan och avståndet till toppen blir större, precis som du säger. Och framförallt när man tittar på, det finns ett antal länder som har lyckats ligga kvar i toppen. Schweiz är ett sånt som man kan jämföra Sverige med, USA och ett annat. Men finns det länder som har vuxit ganska snabbt de senaste åren, alltså typ Danmark, Finland har också vuxit. Alla nordiska länder har egentligen förbättrat sig jämfört med Sverige. Så att vi har liksom ett grundläggande tillväxt- och konkurrenskraftsproblem i Sverige. Och det rapporten egentligen funderar kring, eller lyfter frågan som vi borde diskutera mycket mer, det är i vad mån kan en effektivare användning av skattemedel vända utvecklingen? Hur kan vi vända utvecklingen för att få, som sagt, bättre välstånd och även då mer resurser, gemensamma resurser? Precis, du skriver där i rapporten att ett lands välstånd hänger ihop med skattenyttan. Och vad är det då i det svenska systemet som gör att Sverige halkar efter? Ja, alltså rapporten är ju, man kan säga så här, om jag inte svarar på frågan, kan man säga ungefär så här, att rapporten är ju en startrapport för att peka på liksom övergripande problem i Sverige. Och några av de saker jag pekar på, men som ju kommissionen kommer att titta mer på, det är då exempelvis utbildningssystemet. Alltså långsiktigt så visar all forskning att utbildningssystemet är helt avgörande för tillväxt. Och då vet vi ju att svenska utbildningssystemet har en lång rad brister om man tittar på PISA-resultat, om man tittar på elever som går ut utan fullständiga betyg och sådana saker. Så att utbildningssystemet är ett typfall där man kan konstatera att kopplingen mellan institution och tillväxt finns där. Brottslighet, trygghet och sådana saker är en annan som bidrar till att alltså många företag typ, alltså rent konkret kan inte vara kvar på de platser om de finns och sådana saker. Infrastruktur är ett tredje sånt där som i grunden är ett grundläggande, alltså det är ett samhällsansvar. Och både infrastruktur i traditionell mening, om man tittar på vägar och järnvägar, har ju försämrats i Sverige i kvaliteten, men också om man tittar på sånt som elförsörjning och sånt, alltså på något sätt grundläggande förutsättningar för att näringslivet ska vara konkurrenskraftigt. Så att det finns en lång rad brister som rapporten pekar på, ger inga egentliga svar, men pekar på att här behöver man borra mer, och det är väl just det som kommissionen ska göra. Mm. Ja. Bettina, det låter ju verkligen som kärnuppdraget för kommissionen för skattenytta. Men det är ju väldigt relevant startrapport det här, och det är ju just en startrapport som Lars har arbetat fram då. Och tittat lite på precis de här bitarna. Vi har ju inte visat någon kausalitet, men vi kan konstatera att Sverige har tappat relativt andra länder och över tid i utbildningssystemet. Man har en försämrad infrastruktur och brottsligheten är just de här tre parametrarna. Och det är några av de områden vi kommer att titta på i fördjupning. Jag tänkte säga något. Ja, jag tänkte bara på, för alltså just för konkurrens, alltså näringslivet skapar i grunden resurserna på något sätt, även för den offentliga sektorn. Men som sagt, det offentliga måste ju fungera. Det går inte att vara företagare om inte välfärdssystemen funkar, du får inga anställda. Alltså, så att det är liksom helt grundläggande att det offentliga, eller de offentligt finansierade systemen funkar. Så det här är ju på något sätt någon symbios verkligen. Ja, växelverkan. Växelverkan, ja precis. Ja, eller ett lyckligt äktenskap. Ja. Den ena fungerar inte utan den andra, brukar jag säga. Och så är det ju. Och då är det viktigt att man får så mycket nytta
som möjligt av de skattepengar som dras in. Ja, man, för man kan se, om man tittar på de mätningar som görs återkommande av svensk konkurrenskraft, så hamnar ju näringslivet hamnar ofta ganska väl. Alltså vi har ett internationellt framgångsrikt näringsliv, effektivt näringsliv, är ganska bra förhållande på arbetsmarknaden. Men just som sagt, då, en hel del av det offentliga får förhållandevis låg rankning, där vi kan peka på att där finns det effektiviseringspotential. Och Bettina, du är ju kanslichef för kommissionen, men även ekonom i grunden. Och tillsammans med Leif Östling skrev du en artikel i Svenska Dagbladet som baserades på Jagrens rapport. Där pratade du också om potentialen. Hur stor potential finns det om vi skulle ha ett mer effektivt skattesystem? Jag tänkte, om jag hade det svaret så här spontant, det är väl det vi ska försöka räkna på och faktiskt granska in i detalj. Vi kommer att titta på vilken potential som finns inom vård och omsorg, inom skola. Ett specifikt område som vi kommer att granska är faktiskt upphandling. Du vet att det offentliga handlar upp för 800 miljarder per år. Och tittar vi bara på vad som hände när man upphandlade då i samband med pandemin här, där vi hade ett privat företag som hjälpte Region Stockholm att handla upp, så lyckades man pressa ner kostnaderna riktigt rejält, alltså med 35% på munskydden. Så det är väldigt mycket pengar det handlar om. Sen en annan reflektion som jag har gjort i de kontakter som man faktiskt, som jag har fått i samband med att vi startade kommissionen, både jag och Leif har ju fått mejlflod in till i våra inkorgar, och det är väldigt många som säger: jag har inget problem att betala skatt om jag vet att pengarna används på ett sätt som är bra. Men även en liten effektiviseringsnytta skulle ge stora utslag rent monetärt. Jag tänkte just det, om man gör några grova exempelberäkningar, alltså vi vet att de offentliga utgifterna är ungefär 50% av BNP, ungefär 2500 miljarder varje år. Tänker man sig att man kunde effektivisera med 2%, alltså då har vi 50 miljarder per år, det är mer än vad man nu diskuterar som behovet av ökade försvarsutgifter. Tänker man sig att vi hade legat kvar på fjärde plats, var det som Schweiz, legat kvar, så hade vi haft, och med samma skattetryck om man antar det, så hade vi då haft någonstans runt över 300 miljarder i ökade gemensamma resurser. Som vi antingen kunde använda till det, eller vi kunde sänka skatter, vi kunde gjort mycket. Sen tänkte jag en annan sak som jag kom på när Bettina pratade här, nämligen som poängteras i rapporten, detta med vikten av transparens, man måste veta vad man betalar i skatt egentligen. Och det visar sig att de undersökningar som har gjorts pekar på att svensken, om man tror att man betalar 2 kronor, så betalar man de facto 3 kronor i skatt. Och då kan man ju ställa sig frågan, hur 17 ska man kunna bedöma vad man får för skattepengarna om man inte riktigt vet hur mycket man betalar i skatt? Det där tycker jag kan vara ett demokratiskt problem helt enkelt. Och det är ju ledordet för kommissionen för skattenytta. Vad får vi för pengarna? Och om man inte vet hur mycket man betalar, hur ska man kunna bedöma om man får valuta för pengarna? Ja, och det är ju precis de signalerna som jag sa nyss, vi får ifrån vanliga medborgare som faktiskt hör av sig. Jag har ingenting emot att betala skatt, men jag vill veta vad pengarna går. Avslutningsvis så har du ett par förslag på hur vi ska kunna få bättre skattenytta och klättra välståndsligan. Du nämner redan transparens. Vad mer kan man göra? En sak som jag tror är jätteviktig i en snabb förändring i världen, att vara lite snabbare. Alltså delvis så kanske det under en lång period då, fram till 1917 så gick för bra för Sverige. Så att vi har kanske inte riktigt liksom insett att nu är konkurrenssituationen väldigt mycket tuffare. Så jag tror vi måste vara beredda att förändra våra system snabbare i takt med att världen förändras. En annan sån här sak tror jag är att vi måste se helheten betydligt mer. Alltså vi har mycket av stuprör fortfarande, dels inom statsförvaltningen, men sen också, eller inte minst, inom kommunala och regionala
inom kommun och landsting. Ja, till exempel att man inte kopplar ihop äldreomsorgen och hälso- och sjukvården. Kommunen får inte anställa läkare och regionen får inte bedriva äldreomsorg. Så att där finns, jag håller med dig helt och hållet där. Mm. Precis, och som sagt att transparens också oerhört viktigt. Det låter som att det finns mycket mer att gräva i här för kommissionen. Jag har en sak till som jag skulle vilja peka på här. Det här med transparensen, det är ju den första att skapa transparens. Den andra, det tror jag att politiker måste lära sig. Att det inte alltid är att ösa mer pengar över verksamheter som betyder något. Och det tredje är att jag skulle vilja ha lite mer ifrågasättande både ifrån de som granskar politiken, journalister och medborgare. Jag tycker att man ibland är lite för lättlurad. Att politikerna tävlar med varandra om hur mycket pengar man ska fördela ut till verksamheter. Utan att först fråga sig, vad får vi för de pengar vi lägger ut idag? Jag tycker det är jätteviktigt. Mm. Och det här är ju ett exempel med försvaret att man ska ta in mer skattepengar. Och den här rapporten, den finns att läsa på Skattenyttas hemsida och den är även presenterad på ett seminarium som både finns på YouTube och Skattenyttas hemsida. Tack så jättemycket. Tack själv. Tack.